Norsk tonsättare Halvor Haug, en mystiker har han kallats för, och nu ska vi höra ett uruppförande, i alla fall i svensk radio. Det är Haugs fjärde symfoni. Den uruppfördes i Oslo i februari i år, och därifrån är inspelningen. Haug föddes i Trondheim 1952. Han har studerat i Oslo, Helsingfors och London och säger att han är så gammaldags så att han skriver symfonier. Tre stycken har det alltså blivit än så länge, och här kommer den fjärde. Det är Oslos filharmoniska orkester som ska spela. Musiken är baserad på den symfoniska traditionen i Norden, trots studier i England till exempel. Och han har pratat mycket om det här med mystiska och att lita på intuitionen, att lita på sin inre röst. Det jag känner är rätt, det går jag på helt, säger Halvor Haug. Så vi tar och lyssnar till denna symfoni med Oslos filharmoniska orkester och Manfred Honeck. Och det här är alltså inspelning från uruppförandet som ägde rum 14 februari år 2002 i Oslo. Thank you.
Applåder i Oslo. Oslos filharmoniska orkester framförde Halvor Haugs fjärde symfoni. Och det här var en inspelning från uruppförandet i Oslo från förra året. Och dirigent var Manfred Honeck. En som gjorde mycket för blåsarkvintetten var Frans